Hejsan och välkomna till denna vlogg. Vad gör vi nu, Jonas? Vi är här mitt på Söder för att åka hem till Jonsson. Det är nämligen så att han har ju flyttat hemifrån. Hemifrån? Blivit en fri man. En fri man. Så vi tänkte dra dit och hälsa läget. Exakt. Nu kör vi. Hälsa läget. Let's go. Det är alltså självklart att första dagen som vi faktiskt ska gå ut och hitta, alltså gå till Jonsson, så ska det snöa ut på helvete. Ja, vi trodde att det var över nu, men tydligen inte. Ja, snön är... Jag känner mig som en isgubbe. Yes. Vi klarade oss in. Yes, go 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 go. It's so cold. Var går den då? Är den här? K. Jonsson. Står det K. Jonsson? K. Jonsson. Okej. Vi testar. Jansson! Välkomna! Oh. Välkomna till mitt nya crib. Ja. Kom in! Ja, här har vi köket. Och det här är väl egentligen, det här är ju det som jag tycker är det bästa i hela lägenheten. För att jag kan inte laga mat, men det är här jag kommer lära mig att laga mat. Så att jag har ju massa grejer här liksom, som jag inte har någon aning om hur man ska använda. Men förhoppningsvis så kanske jag blir en mästerkock. Vi har en liten bardisk här. Och det kommer både vara som yta att hacka saker och sånt. Om man gör det vet jag inte. Men sen så här är tanken att man ska sitta och äta också. Här har vi toaletten. Eller badrummet. Och det här är ju också ett av mina favoritställen. För att här har jag tänkt att jag ska lära mig att tvätta mig själv och gå på toa själv och sådär. Utan att behöva skrika på mamma när någon ska torka. Så där har vi det. Ja, i ett crib à la Jonsson så måste man ju självklart ha en gaminghörna. Så ja, den har vi stationerad här. Och den är utrustad med allt man behöver för att kunna bli bäst i världen på CS. Ja, och här har vi ju det efterlängtade sovrummet. Det är inte så stort, men jag tycker om det här väldigt mycket också. För att det är här jag ska lära mig att sova och vad man nu mer gör i ett sovrum. Ja, och här har vi det som kommer bli vardagsrummet. Som ni ser så finns det inga möbler nu och det är för att det är så lång leveranstid på alla soffor och bord och allting vad jag beställt. Så när det kommer, då kommer det vara ett vardagsrum. Men nu är det tomt. En av anledningarna till att vi faktiskt kom hit också, inte bara att kolla in lägenheten, utan det är nämligen så att Jonsson ska bjuda oss på lunch. Och jag är väldigt intresserad av att veta vad han ska bjuda på, med tanke på att han knappt kan laga mat. Ja, eftersom att jag har bott ensam nu i 2 nätter, så att jag anser mig själv ha väldigt mycket erfarenhet av det här. Och jag tänkte nu bjuda er på mitt bästa matlagningsknep. Eller nej, vad fan säger jag? Matlagningsknep. mitt bästa matlagningstips, det är... Da-da-da, pasta pesto. Det är alltså det enklaste man kan göra. Det är det enda jag kan göra. Så att det ska jag nu bjuda grabbarna på. Nu kommer ju Nalle också. Ja. Nalle var lite, han tog ju hans buss och var försenad. Mm. Ja, det är snöstorm ute idag. Eller på Värmdö, du vet, det är jävligt snöigt. Men just det, hur länge kokar du pastan för att det ska bli bra? Jag brukar kolla på någonting som kallas för paketet. Och där står att man ska koka pastan i 8 minuter. Oj, vad gott. Så länge kokar jag pastan. Salt och olivolja, det ska man ha i medan man kokar. Det är viktigt. Jävlar vad mycket bra pasta där var ändå. Det är bara spela på. Det är mycket pasta i en sån här burk ändå. Wow. Passa på en gita. Det ser gott ut alltså. Jonssons pasta pesto, det ser gott ut. Så att rent visuellt så får du 10. Yes. Av 10. För kolla smaken som är det viktigaste. Mm. Wow. 12. Yes. 12 av 13. Mm. Kulan. Nej, 12 av 10. Efter vi har sänkt den här pasta peston så tänkte vi dra tillbaka till kontoret och fixa det. För att som ni har sett i andra vloggar så har vi börjat fixa kontoret. Så att vi tänkte dra till kontoret och fixa det helt enkelt. Så det vi tänkte göra, det är alltså att fixa till den här väggen som jag spacklade i förra avsnittet. I en tidigare video så frågade vi er vad ni tyckte att vi skulle göra med den här väggen. Till exempel om vi ska måla en vägg grön, så ska ni skriva det. Det finns inga gränser. Och vi lyssnar ju såklart på er. Så därför tänkte vi nu måla den här väggen blå och skriva armen på den. Först behöver vi bara dra till en färgaffär. Så det kommer jag och Jonsson göra nu. Nu är vi framme på färg, eller inuti färgbutiken. Och
ska se om de har det vi behöver. Jag vet inte, den här. Tror du inte den blir bra? Jo, den var snygg till. Det var en bra nyans. Hur många liter säger du? 2-3 liter blir det då. 6 liter. Okej. Okay. Får vi måla den här väggen för hyresvärden? Ja. Hur långt kanske sådär? Oh, det vet jag fan inte. Jo, men det måste vi få göra. Nej, inte 90. Det tror jag. Jag hoppas det. Ett litet målarkit kan ju vara lämpligt då. Ja, vad kör man då? Roller eller? Absolut. Den. Ja, då är det klart. Då blir det 1363. Ja. Sådär, då har vi allt vi behöver. Nu är det bara att sätta igång och måla. Så vi börjar med att lägga ut den här duken. Bam. Och sen jabbar vi tag i penslarna och kör igång. Och nu när väggen är målad så har jag satt upp lite tejp för att mäta ut vad jag ska spraya. Tänkte alltså testa att försöka spraya RMM på den. Hoppas jag är bra med en liten burk. Så vi kör. En av de viktigaste grejerna när man ska hålla på och måla så här är att man ska köra på en bra låt och har hörlurar. Vi kör. Det blev alldeles för molnigt i det här kontoret och jag har stått och andat in de här gaserna för länge. Så att ni får fortsätta och kolla på hur det blir i nästa vlogg. Så då ses vi då. Glöm inte att like och subscribe. Puss på er.